Hej! Anna Mia här igen och idag så ska jag ge dig de tre vanligaste missarna som många gör när de bygger sitt artistprojekt och hur du kan göra istället. Nu kör vi! Ska jag börja? Ja, i den här videon så tänkte jag prata lite runt tre vanliga misstag som många gör när de bygger sina artistprojekt. Vi stöter på otroligt många grymma talanger, musiker, låtskrivare, sångare, artister. Det är tre saker som vi har lokaliserat som ofta blir ett problem. Och självklart så ska vi ta reda på vad du kan göra för att få en liten snabbare väg förbi de här problemen. Okej? Okay? Och nummer ett, det första misstaget, det är att produkten inte är tillräckligt bra. Alltså det vill säga din musik i det här fallet då, eller din röst, är inte tillräckligt bra helt enkelt. Den håller inte branschstandard. Nummer två, lyssnaren finns inte där. Vart är de? Det finns otaliga exempel på låtar som släpps som ingen lyssnar på, även om de är grymma. Okej? Okay? Och nummer tre, det tredje misstaget. Din business är inte redo. Du har ingen grund för ditt artistprojekt. Så som ett stabilt varumärke, en fanbase, du kanske inte har koll på hur en distributör fungerar, vad du har för rättigheter som artist eller upphovsperson, kanske ingen promostrategi. Och det är ju en hel del att ha koll på för att kunna lyckas och faktiskt nå ut. Framförallt idag när det släpps i sådär 40 000 låtar på Spotify varje dag. Men samtidigt så finns ju alla möjligheter i världen att faktiskt nå ut. Du är liksom ett knapptryck ifrån att kunna nå miljoner människor över hela världen. Om du gör på rätt sätt. Och hur ska man göra då istället? Ja, här kommer det första tipset. Och det handlar då om att produkten inte är tillräckligt bra. Här tycker jag att du ska skaffa dig en lyssningsgrupp. Och be om feedback från människor i musikbranschen. Det är så vanligt att man bollar sina låtar med sina vänner eller sin familj. Och I hate to break it, men de närmsta kanske inte alltid är rätt att fråga. Det kan vara så att de närmsta till och med kanske gillar allt du gör. Eller så kanske de inte är helt ärliga för att de inte vill göra dig ledsen. Så försök att hitta människor som är aktiva i musikbranschen, som har bra koll på musik. Skapa en lyssningsgrupp och be om mer feedback. Okej? Okay? Ypperligt exempel där skulle också kunna vara Facebookgrupper om du inte känner folk. Ut med musiken, testa den och ta emot all feedback som du kan få. Nummer två, lyssnaren finns inte där. Nej, du behöver antagligen lägga ner mer jobb på att bygga en stabil fanbase. Okej? Okay? Och det jobbet tar tid. Och här handlar det om att hitta det du vill förmedla till dina lyssnare för att kunna engagera dem tillbaks. Så vad är din story? Vad har du att berätta? Vilka vill du berätta det till? Vad har du för målgrupp? Ett fel som många gör är att de har en alldeles för stor målgrupp. Kanske man kan smalna ner den lite grann. Det är svårt att ge sig på en för stor målgrupp på en gång. Man kanske kan hitta en mindre del i den här målgruppen och börja bygga där. Så mer jobb på att bygga upp följare och fans, skapa engagemang och sen framför allt också definiera rätt målgrupp. Okej? Okay? Så det var tipset på lyssnaren är inte där. Vi går vidare med nummer tre. Misstag nummer tre. Din business är inte redo. Och det är ju så här att för att kunna lyckas i musikbranschen eller skapa ett framgångsrikt artistprojekt så behöver du kunna hantera två delar. Okej? Okay? Vi har det kreativa, alltså din musik och ditt skapande, konsten, yes. Sen har vi det kommersiella, marknadsföring, fans, branding, sälj, din business. Det som är bra här är att du är en kreativ person, eller hur? Och det mesta inom entreprenörskap handlar om kreativitet, att skapa. Så du behöver bara lära dig om musikbranschen, om avtal, om rättigheter. Marknadsföring, samla in data och mailadresser. Det finns hur mycket som helst som du kan hugga in på direkt i det här ämnet. Bland annat så kan du anmäla dig till våra medlemsbrev. Då får du inbjudningar till våra gratis workshops.
fler gratislektioner. Du kan också ladda ner vår gratis checklista här nedan. Är du redo att bli signad? Den kan med fördel användas om du vill se lite grann vart du ligger till, om du funderar på om ditt artistprojekt börjar bli ready to fly. Glöm inte att ge oss en tumme upp om du gillar den här videon. Och om du vill ha fler såna här videos förstås, skriv gärna i kommentarerna vilket ämne du vill att vi berör eller om du har någon fråga som du har funderat på. Du får också gärna anmäla dig till vårt medlemsbrev. Då får du inbjudningar till alla våra gratis workshops, vi slänger med lite härligt gratis material och så får du veta mer om våra utbildningar i hur du skapar ett framgångsrikt artistprojekt. Vi ses snart! Ha det så bra tills dess!